Could have found that thing. Up. Up. Little bullet. What? Ah. Vogel, eller fåglar? Ja, det är det. Han är precis bakom mig på ryggstödet. Det är så. Inte den famlen i vaggstupar och växsvans. En kan hitta något. Är det bra nu? Ja. Ja, det är bra. Nu är det lite sönder. Han rider på dig, Rex.